Men jag ringde liksom till min vårdcentral och sa, ja men jag så här, tror att jag har ADHD, jag vill bli, alltså vill bli utredd och få diagnos eller se om jag kunde få en diagnos. Så sa hon, jaha, varför tror du det? Så berättade jag om liksom min barndom bara liksom på några ord, att jag har varit väldigt deprimerad och koncentrerad. Det var så här roligt, psykologen sa direkt, hon bara, ja det här testet tar ungefär 7 timmar, men jag såg ju direkt att du var ett solklart fall. Så att, ja. När jag gick på mellanstadiet var det väldigt mycket så på söndagkvällar, så var det som att jag låg ner i sängen innan jag skulle sova och bara, okej, imorgon är det måndag, ny vecka. Nu måste jag bli en ny person. Jag ska vara tyst. Men sen så, det gick ju inte att vara tyst. På mellanstadiet hade vi streck, man fick streck, och sen så om man hade 4 eller 5 streck så fick vi kvarsittning. Så stod det ju Karin då längst upp, så då hade jag massa streck. Det var ju typ jag och killarna. Och sen så var det som att vi bråkade skitmycket hela klassen en dag i skolan, så sa min lärare bara, nej. Nästa person som säger någonting får kvarsittning. Och typ kollade jag på så här, Fia som satt bredvid mig. Och så slog jag till en asort så att hon skulle, så skrek hon ju aj. Jag bara, hon sa aj. Och hon var så här duktig tjej som aldrig skulle få kvarsittning. Nej, jag fick ju det ändå såklart. Och gud, jag var så... Det var liksom en oerhört jobbig känsla för mig att vara... Så medveten om att jag felade hela tiden. Att jag tog den där platsen som jag inte fick ta. Så jävla impulsiv. Och så svårt att koncentrera mig liksom. Så hela mitt intellekt och mina känslor gick emot varandra hela tiden. Men jag visste att jag måste skärpa mig nu. Men jag kunde inte göra det. Jag tror att den största skillnaden är att nu vet jag att jag är smart. Nu, alltså jag tycker att jag själv är ett geni. Och det är ju inte... kan man tycka vad man vill, men jag tycker det. Men då tyckte jag att jag var dum i huvudet. Och det var ju, det är ju det värsta som en kan göra mot sig själv. Jag tyckte jag var dum i huvudet. Jag trodde ju på riktigt till jag var 11 år att jag var utvecklingsstörd. Tills jag frågade min pappa och han bara, nej gud. Och gud, absolut inte. Du får inte gå runt och tro det. Och det var så här, ja, för att det gick en utvecklingsstörd tjej i en vanlig klass på min skola. Så jag tänkte, jag bara, om hon kan gå här så kan jag det. Men sen var jag också, eller är bästa kompis med hon som var tuffast och snyggast på skolan. Jag tänkte, hon skulle aldrig hängt med mig om jag var utvecklingsstörd. Men det är den absolut största skillnaden. Och jag tror att det är vanligt bland oss som har diagnosen eller som har ADHD utan diagnos. Att vi tror att vi är dumma huvud, för att vi, normen är att vi ska vara tysta och koncentrerade. Jag har precis tagit examen från Konstfack, keramik och glas. Där har jag gått i 5 år. Jag jobbar också på P3 som sidekick på PP3. Sen är jag DJ och har lite klubbar och sådär. Jag gör lite olika saker hela tiden. Och det är typ nu som jag har fattat det, att jag kommer vara en sån där mångsysslare resten av mitt liv. Men det passar nog mig väldigt bra. Min mamma sa till mig om dagen, ja men det har väl jag förstått jämt att du inte skulle ha något 9-5 jobb. När jag jobbar som programledare i tv så tror jag att det är det bästa med min ADHD är att jag är så impulsiv. Det har ju liksom alltid varit min grej. Jag tror framförallt att det handlar om så här, att jag inte har någon impulskontroll, vilket bara är bra. Jag ställer roliga frågor. Mitt associationsflöde är så himla annorlunda än så här normalstörda folk. Min hjärna är så jävla snabb alltså. Den är så ding. Alltså jag använder ju ingen medicin. Vilket, jag vet inte, jag tog det beslutet, men jag var lite rädd för att bli personlighetsförändrad. Även om jag har många jämnåriga kompisar som går på den sortens medicin som tycker att det är jättebra. Men för mig, jag vet inte, jag vill inte göra det, utan jag testade istället att sluta äta kolhydrater. Och vilket funkade skitbra för mig. Så för att hålla koll på mitt liv så har jag ju min kalender i min telefon. Den är liksom, det är A och O. Har jag inte den så är det, alltså mitt kortminne är fruktansvärt dåligt. Mitt långminne är fruktansvärt bra. Ordning, nej. Alltså oordning i min lägenhet, oordning i min hjärna. Men ändå någon slags ordning liksom kanske. Ja men tänk som ett helt stökigt skrivbord fast en har lite koll på vad som händer. Så där är det. Men den här kalendern är viktig för mig. Jag så vet så här, manualer. Alltså, ja men kanske en sån, vad heter en sån här liten bok som man får? En manual. Ja men alltså det händer inte. Jag har aldrig läst en sån i hela mitt liv. Jag har precis fått en ny tv och då ska vi koppla in den. Alltså det kommer inte hända att jag kopplar in den. Det kommer min flickvän för eller någon kompis.
när jag får hem, det vill säga när jag köper IKEA-möbler eller jag köper, du vet, så ska sätta ihop saker eller får en ny telefon eller någonting, jag testar mig fram. Jag har jättesvårt för att sitta och bara läsa och sen göra det. Samma sak, vet du, vissa hemsidor eller vissa så här texter som jag läser, om inte de har så här bra typsnitt eller är så här bra, ska jag säga, om inte den grafiska formen är, om den är för jobbig, då blir det svart och då skiter jag i det hellre än att bara, då får jag lite panik liksom. När vi spelade in Kakan och Julia och alltså de här musikvideosarna, så var det som att jag så här, jag kunde liksom inte texten. Då fick så här, min så här producent, då fick han stå och hålla texten så här för mig så jag kunde kolla. Min regissör blev skitsur på mig, jag bara, men Kakan för helvete. Och jag bara, men jag har ADHD. Han bara, ja du har ADHD. Jag bara, nej, alltså jag har ADHD och så här funkar det för mig. Det funkar inte. Det är som teflon. Orden bara försvinner bort. Men jag kan tänka mig att det är många som tror att det bara är så att jag skyller ifrån. Men jag säger att men det här är en del av min ADHD. Folk bara, men är det verkligen det? Skit i det för fan. Eller säga det en gång till. Och bara, men så här är det. Vare sig du är villig att så här, sätta dig in i det eller förstå det, så funkar jag så här. Alltså folk tror ju att kanske ADHD är att så här, vi är dåliga på att koncentrera oss. Men det är ju tusen andra saker liksom som spelar in. Alltså jag vet att det är många som skäms för det där, men gör inte det. Och så det är också så här, ADHD kan vara en jättestor del av det och det kan också vara en jätteliten. För mig är den alltså ändå ganska stor, men min egna personlighet är ju större. Jag gillar ADHD, alltså den är bra, den är fräck.